Okej, bara låt den. Jag står i mål. Där den. Du är inte... Ja, du är det. Fan. Men kom igen. Passa den. Okay. Tar du nu? Nej! Jag rökar! Det funkar! Oh my god. Kolla. Jag fuckade upp det i luften. Vänta, kolla. Jag råkar pilla lite på bollen. Oh my god.